Hej allihopa, hur mår ni? Jag hoppas att ni mår bra och kan ladda upp med en stor kopp kaffe eller lite snacks för att nu jäklar är det äntligen dags att måla upp min bullet journal inför februari. Och jag kände att jag ville göra ett romantiskt tema som påminner lite om Harry Potter som möter Jane Austen, lite så här Pride and Prejudice tema, så jag börjar med att rita ut små kärleksbrev som dels påminner om Harry Potter men också om en väldigt gammeldags tid så att säga. Så de här breven kommer jag ha en liten vaxstämpel på. Jag gjorde bara en fyrkant, en liten ojämn vaxstämpel och sen drog jag två streck, väldigt, väldigt simpelt. Och när de här breven väl blev för små för att göra så gjorde jag också små noter där längst upp. Sen går jag in med mina bokstavsstenciler. För er som inte heller kan rita eller skriva snygga bokstäver så kan jag varmt rekommendera de här. Länkar de självklart nedanför, de kom från personlig almanacka. Men de finns säkert på massa andra ställen också, eller ja, liknande finns säkert. Och sen gör jag ett väldigt stort brev här som jag blir väldigt nöjd med en liten vaxstämpel där som ni kan se. Som jag sen fyller i med en röd kulör på den här själva vaxstämpeln. Och jag ville ha en ganska gammeldags känsla på de här breven. Lite vintage känsla. Så jag kommer också gå in med den här ljusbruna kulören. Vet inte riktigt om det får brevet att se äldre ut. Men jag känner ändå att det blir lite mer rustikt och lite mer gammeldags på något sätt. Och jag var också lite fundersam på vad jag skulle sätta för färg på själva bokstäverna. Jag kände först att jag kanske ville ha en svart kulör på bokstäverna för att få en kontrast. Men när jag väl hade suttit och fyllt i alla brev och tänkte att jag ville ha en romantisk känsla så kändes det bättre att gå på en lite ljusare färg som blev en mindre kontrast. Så att jag fyllde faktiskt i med en mörkröd kulör för att matcha de här vaxstämplarna och blev faktiskt väldigt, väldigt nöjd. Det ser ju väldigt gulligt och romantiskt och trevligt ut. Och nu är det dags att hoppa vidare till nästa sida. Den här sidan är mitt månadsspread, eller min månadsöversikt kan man väl säga, som jag har varje månad. Och det här har jag för att kunna skriva in videor, vilka dagar jag vill filma dem versus publicera dem och även vilka dagar jag jobbar på Lyk och ifall jag har något annat mysigt planerat. Jag ritar också till små brev för att följa temat och jag skriver ju februari 2024 för jag hade lite plats över till det. Och sen så gör jag ju alla dagar i månaden och i min mixbok eller min bullet journal från personlig almanacka så är det 6x6 rutor som jag gör. Jag vet att det kan ju skilja sig lite grann när det kommer till andra bullet journals, men i just den här så är det 6x6 rutor. Och det passar ju perfekt när det är 5 veckor i månaden. Jag fyller också i de dagarna som inte hör till månaden med små prickade rutor som ni säkert kan se. Och sen lägger jag till jättemånga av de här romantiska, lite rustika kärleksbreven. Jag gjorde dock inte vaxstämplar på alla för jag kände att jag ville ha lite variation och det var också lite pilligt att sitta och fylla i de här vaxstämplarna. Sen fyller jag i alla dagar, måndag, tisdag, onsdag, torsdag, fredag, lördag och söndag. Skriver dock rubrikerna på engelska för jag tycker det ser lite mer snyggt ut om jag ska vara helt ärlig. Jag tycker att det är lite mer känsla till mina spreads för det, ja jag vet inte, det känns lite lite löjligt att skriva på svenska ibland när det står liksom måndag, tisdag, onsdag. Det är lite coolare med Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, ja. Ni förstår säkert vad jag menar. Det kanske bara jag som är lite knäpp där, men jag kände att jag ville har det på engelska trots att jag har resten av min bullet journal på svenska i år. Jag hade faktiskt engelska hela förra året så att jag tror kanske att det är därför det sitter kvar lite grann. Så att i år blir det en svengelsk bullet journal. Sen går jag in med lite kulörer. Det fick bli en brun rubrik för att den inte skulle sticka ut för mycket. Jag vill ju verkligen att hela mitt spread ska vara i fokus och att det som jag skriver in under månaden ska vara i fokus. Sen hoppar vi vidare till nästa uppslag som blir mitt YouTube-uppslag. Och jag börjar med rubriken YouTube såklart som jag skriver ut mina bokstavsstenciler. Och jag har ju
två olika stenciler som kommer i samma paket då när man beställer från personlig almanacka. Och i dem finns det ju både stora och små bokstäver, så de blandar jag här på YouTube-rubriken. Sen går jag in med 11 stycken videor, för det är mitt mål under februari att jag ska filma 11 stycken olika videor och publicera här på YouTube, vilket jag ser så mycket fram emot. Och nedanför det så kommer jag göra som små staplar, eller trackers kanske man kan säga. Och de här små trackers-staplarna, rubrikerna på dem är videotid, prenumeranter och visningar. Grejen med videotid är att jag vill publicera videor som är totalt 160 minuter ihop, alltså inte att det är en video som är 160 minuter, utan att alla mina videor ska uppgå till den tiden tillsammans under hela februari. Sen har vi prenumeranter. Jag tänkte att jag skulle sätta ett prenumerantermål och se hur långt vi kommer. Prenumerantermålet för februari, alltså det högsta målet där då, är 4,6, alltså 4600. Och jag vet inte om vi kommer komma upp till det, men det skulle vara jättemysigt. Och sen visningar, så skulle det vara jättekul om vi kom upp till 20 000. Just nu i talande stund så ligger vi på 14 000 visningar per månad. Och det skulle vara kul att kanske nå ut till lite fler där ute. Så ni vet en tips om min kanal ifall ni tror att någon som ni känner skulle gilla den eller sådär. Sen så går jag också över på andra sidan här och skriver videos. Och anledningen till varför jag gör en sån här tracker är för att jag är lite sentimental och vill kunna gå tillbaka och se vilken video jag publicerade vilket datum, och inte bara hur många videor jag publicerade under en månad. Så att utifrån varje datum som jag publicerat så kommer jag skriva en liten rubrik på den videon, så jag kan se att den första publicerade jag startar februari 2024 och den andra publicerade det här och sådär, vilket jag tycker är väldigt mysigt att se tillbaka på. Det är väl därför jag har en bullet journal också och även en YouTube-kanal, för att kunna gå tillbaka och återuppleva lite minnen och sådär. Sen ska vi hoppa vidare till nästa sida. Oj, oj, här går det undan. Och den här sidan är min self-care. Jag har sen flytten i december förra året inte riktigt haft några rutiner. Det har varit väldigt, väldigt svårt att komma ihåg allting som jag vill göra, och jag har inte riktigt känt att någonting har varit en rutin i mitt liv. Varken hudvård eller måltider eller träning eller jobb eller någonting egentligen. Så under februari vill jag ta tag i det och har 9 stycken trackers. De här trackerserna är face wash, AHA peeling, serum, face cream, body butter, shower, reading, sugar free och workout. Och de här rubrikerna säger väl sig själva. Jag vill bli bättre på att ta hand om min hud. Jag vill också bli bättre på att ta hand om min kropp med body butter och body lotions och sånt där. Jag vill också ha en tracker över duschandet, för att jag vill kunna följa ett hårschema igen. Jag brukade duscha håret då 2 gånger i veckan kanske, var tredje dag. Och jag vill komma tillbaka till det, för att just nu har jag inte riktigt någon koll på hur ofta jag tvättar mitt hår. Och sen läsning, jag vill kunna unna mig själv att läsa, och jag vill även äta lite mindre socker eftersom att det gör mig väldigt stressad i pulsen. Och sen vill jag också fokusera lite mer på workout. Och just det, som ni ser här så har jag gått in och klippt i nästa sida. Och det här blir då en liten Dutch door, heter det så, vet inte riktigt, inte 100%, men jag tror det. Och på den här så kommer jag skriva monthly goals, och de målen är, alltså det jag vill uppnå i februari: måla om här hemma i sovrummet, göra en scrapbook för 2023, åka på en roadtrip till Norrland, vinterbada, ha ett photoshoot, läsa en ny bok, dricka varm choklad, kolla på stjärnorna, se norrsken, fotografera, romantisera vintern, planera, ta hål i öronen kanske, köra lite self-tan, för det har kommit ur som rutin också, och även köra en stor städning och fixa naglarna, för de är helt och hållet förfärliga i dagsläget. Alltså jag har så hemska naglar, och varje gång jag står där på Lyko och pratar med någon fantastisk, underbar, trevlig kund och har så trevligt, så skäms jag varje gång jag ska ta betalt för att de ser så hemska ut. Så det måste jag ta tag i. Så det är som mina små monthly goals. Och här på baksidan går jag också in och dekorerar lite grann för att det ska smälta in på den andra sidan där. Och nu är det dags att hoppa vidare till det sista uppslaget här på februaris lilla månads
tema. Och det är min sömntracker. Och här skriver jag sömn. Jag gör även små noter och sätan som symboliserar snarkningar. Och sen så går jag in med min vanliga sömntracker som sträcker sig från 21.00 till 07.00. Och mitt mål är att jag ska sova mellan 22 till klockan 05 varje dag. Så blir det ju inte riktigt så varje dag, men det är mitt mål i alla fall, för jag tycker om att gå upp tidigt och sitta och planera och dricka en stock av kaffe och sådär. Och sen så kommer jag ju då fylla i under vilka timmar jag har sovit, vilka datum helt enkelt. Så att datumen står ju där på ena sidan och tiderna står på andra. Och sen, sist men inte minst, så ska vi gå in med en liten flik här för att jag ska kunna bläddra upp till februari väldigt snabbt. Och den fäster jag ju bara här i sidan. Och jag har ett litet system där att jag har två rutor per flik. Och sen är det dags för en flip-through. Här har vi första lilla uppslaget. Sen min månadsöversikt som jag blev väldigt nöjd med det här genomgående brevtemat. Därefter YouTube-uppslaget som jag tyckte såg lite tomt ut i efterhand. Så jag har slagit till lite brev på det här uppslaget också. Och det blev jättemycket bättre och väldigt mysigt. Därefter min self-care-tracker och även min sömn-tracker. Och sist men inte minst den här lilla monthly goals-fliken som jag tycker blev supersöt när man vände så där. Och det är hela min februari setup i min bullet journal. Så tusen tack för att ni har tittat, hörni. Jag är så nöjd och ni hittar ju såklart alla produkter här nedanför. Och just det, jag kommer ju också lägga till en wall of memories längst bak i min februari setup. Så att den kommer jag lägga till inför nästa månad. Och det är allting för min bullet journal setup i februari. Jag känner mig supernöjd. Och jag ser verkligen fram emot att framför allt komma in i rutiner igen. Med mina nya trackers. Vänta, där var YouTube. Där med mina nya trackers. Och sen checka av den här lilla monthly goals-listan som jag gjorde här i mitten. Så tusen tack för att ni har kikat, hörni. Jag hoppas att ni har tyckt om den här videon. Och jag hoppas också att vi ses i nästa video på kanalen. Ha det så jättebra, hörni. Och ta hand om er. Mwah!